Bilen rullar, det är tredje loppet, andra inom V5, svensk transportsungelserie. 10 hästar bakom bilen, klart för start. Och de här är 10 stycken till antalet, kommer runt hörnet och har cirka 100 till start. De är iväg, varit galopp långt utifrån, SJS Masanti, invändigt snabbstartar, och det är vi har ännu längre ut också, mycket snabb. Nummer 4, Global Dash. Global Dash tar över kommandot, där bakom följer det 2, och det är vi galopp invändigt för ett Tex-Mex. Vi har där som tredje häst, Guvernör Godiva. Där finns också nummer 5, Tequila Trott, invändigt om den, 7, Alexis Hans. Vi har också där nummer 10, Prins Heritier. Vi har dem nu upp till 500 meter. Global Dash kommer dit, öppnar halvarvet där på 1.12 blankt. Ut i andra spår då 8, Guvernör Godiva har i sin rygg 6.5 Tequila Trott. Där har vi Prins Heritier invändigt, där avslutar som fjärde häst, gör 9, Diamant Vendil. Stor lucka till Tex-Mex, SJS Misanti och 3 Mosala Boko. När vi nu har gänget som är kvar ut på den sista borta långsidan, 800 hem. Global Dash leder i ryggen ODV. Utvändigt Guvernör Godiva provar ett avancerat. Diskvalificerad häst nummer 6, SJS Misanti med Jonas Johansson. Diskvalificerad häst nummer 3, Mosala Boko med Per Linderoth. Och diskvalificerad häst nummer 1, Tex-Mex med Henrik. Då har vi avverkat varvet på 15,4. Då har vi dem in i slutsvängen med Global Dash främst. Vi har där på utsidan Guvernör Godiva, Tequila Trott provar också. Och vi är i rygg på ledaren. Vi har längre ner i tredje, fjärde spår, Prins Heritier. När vi nu har dem strax med upploppet kvar på i ledningen. Global Dash utvändigt, Guvernör Godiva, Tequila Trott, Prins Heritier provar långt ut i banan. Global Dash, Guvernör Godiva, Global Dash invändigt, Guvernör Godiva försöker att komma ikapp men gör inte det. Daniel Wejersten tar sin andra strike för dagen här med 4 Global Dash. Vinner före 8 och 5. V5-2, 4 Global Dash, och både en rapp öppning och en bra avslutning. Ja, jag är jättenöjd med han där. Det har varit en väldig utveckling. Första starten han gjorde hästen så var han ju väldigt trög, och det är lite, han stannar faktiskt till lite här fast han öppnar så bra efter en bit där idag, och nej, det var, han visar fin uppfattning när man ger en full anfallsorder. En häst som inte är så till storleken så uppseendeväckande. Nej, han var väldigt, vi köpte han redan när han var föl. Han var väldigt fin då, men ibland blir det lite så med de första avkommorna kanske att de kan bli lite mindre modell. Men han har ju bra, stort hjärta och bra lungor i alla fall. Ingmar Skoglund, farfar till Robert och Rickard, han sa att krut kommer ofta i små förpackningar. Ja, precis. Grattis. Tack så mycket. Tibor, får växla en ord med det. Tibor som har fått fram en riktigt kul häst igen. Ja. Indiana Sund, var det någonting som du hade egen eller var det någonting du köpte det här då? Nej, men Daniel hade den. Vad fastnade du för när du såg den här första gången? Vi var ner och när jag köpte den när vi var i Frankrike på Prix d'Amérique där. Och nu har det gått riktigt åt rätt håll. Ja, äntligen har poletten ramlat ner. Det var trögt ett tag. Ja, även för dig, men så är det som hästägare. Det går upp och ner. Precis. Det är svårt att sluta. Mycket svårt. Och nu känns det bra. Mycket bra. Grattis. Tack.